Softish landing, ja det var ett uttryck som Paul använde sig av igår när han fick frågan vad Fed tror på för typ av ekonomisk utveckling när räntehöjningarna smattrar på. Ja, det är en mjuk landning som Fed önskar och i alla fall till viss del tror på. Men om det inte blir så som man är beredd, det får man tolka det som, att gå vidare med räntehöjningar ändå, även om ekonomin skulle ta mer skada. Vad fick vi då från Fed igår? Jo, vi fick den förväntade 50 punkters räntehöjningen och Powell säger att 75 punkter, ännu större räntehöjningar, ja, det ligger inte riktigt på bordet. Och det var faktiskt någonting marknaden tog till sig när man tryckte ner förväntningarna framöver på räntor ganska påtagligt. Men fortfarande 50 punkter på nästa möte och ytterligare ett möte, det ligger i korten. Och dessutom igår, ja, då börjar man ju signalerar åtminstone att nu kommer också den här minskningen av balansräkningen med start i juni. Så lite lägre räntor efter Fed-beskedet och framförallt mer positiva börser. Varför då? Jo, för börserna är väldigt, väldigt tajt kopplade nu till vad som händer med penningpolitiken och inte minst långa räntor. Vi ser en tydlig koppling där som vi ska räkna med fortsätter. Högre räntor, framförallt högre realräntor. Ja, det är jobbigt och tufft för börser. Motsatt utveckling, ja, då får vi de här rekylerna som vi hade under gårdagen. Riksbanken har höjt räntan. Riksbanken menar att det kommer räntehöjningar under hela året och även nästa. Hur stora blir de? Ja, det beror på hur hög inflationen blir. Och nästa vecka så får vi ju inflation och risken är att den redan då när vi får aprilinflation blir högre än Riksbanken räknar med. Och därmed kan man inte utesluta större steg även i Sverige än de här traditionella 25 punkter per möte. Så håll koll på inflationen nästa vecka.